Ja, då står vi här med Måns Zelmerlöw på Kristallengalan. Välkommen Måns. Tack snälla, trevligt att vara här. Ja. Du är nominerad då, årets manliga programledare. Yes. Hur känns det? Fantastiskt bra. Det är tredje gången. Jag hoppas det är tredje gången gilt. Ja. Du kan berätta lite om ditt program som ni haft nu. Absolut. Jag och min polare Alex gör ett program som heter Chevaleresk. Som handlar om mest om Alex intressen och ja, så har vi framförallt så är vi polare så lång tid tillbaka så vi har bara mest kul. Mm. Så det är väldigt roligt att i fjol stod jag här som nominerad för Eurovision, ja. Världens största nöjesprogram, och nu står jag här för förmodligen världens minsta nöjesprogram. Mm. Om vi blickar framåt då, kollar in på musiken då, hur ser det ut framöver då? Men jag har börjat skriva en ny platta och spela på Dalhalla imorgon kväll. Så det ser rätt bra ut tycker jag. Ja. Men det är en härlig kombination, musik, lite tv. Ja, eller ja, mest musik ska det vara. Ja, men, ja. Men just Chevaleresk vill jag gärna göra det, för det är så roligt. Ja. Då får jag önska en trevlig kväll då. Tack, detsamma. Tack, tack.